Hallå, hallå! Välkomna till en ny blogg här på YouTube! Hur är läget? Jag har inte blivit så mycket virus nu på sistone. På grund av, ja. Många utav er vet ju varför. Där får du ett nedpacket. Även är borta. Ja, så kör man ju också på Snapchat då. Nej, möbla. Nej, möbla. Det är ju bara kläder liksom. Så det blir så. Så att, ja. Men det där är matten. Och det där. Ja. Så att, nu får jag sitta i köket där. Så att, kanske blir lite vloggande när vi packar och lite sånt där som packar upp och jag kommer ta lite bilder på när vi ska flytta kanske. Som jag ska lägga in i separat video. Jag flyttar nu på fredag. På fredag den här veckan. Så jag kommer klippa in i nästa video när jag ska flytta. Gör en vlogg på morgonen. Jag ska gå ut. Sen ska jag bara nämna att ja, ni hör ju nu att det är väldigt tyst. Vad kommer ni definitivt för jag är din hund? Ja. Jag kommer vi till den frågan. Det är så att hon fick sån här jag tror det var urinvägsinfektion, tror jag. Ja, det var någon sån där som man var tvungen att som gjorde så att hundar ofta när, så ofta när de får när de löper så har de mer risk att få den där skiten. Jag tror det är urinvägsinfektion jag fick ett par, tre gånger. Och nu åkte vi in med henne i förra fredagen. Och då fick vi avliva humpan. Den gången gick på 11 000. Nice. Så det är ju skitkul att lägga ut det på en hund. Men självklart så. Ni kommer få se sen. Jag kommer klippa in eller göra en video om det. Ingående på det sen vad som hände och lite och sånt där. Jag kommer klippa in. Jag ska nog klippa in bilder i den här videon. Så det som ni kommer se nu är ifrån sjukhus eller från veterinären. Och där fick ni se från veterinären. Ligger hon på en brits och hon har aldrig lugit på den britsen förr så att ja, jag är knäpp och sitter på golvet men vad fan ska man göra? Ni som har fått avliva hundar har ju vet ju hur jag ser på det. Kanske kör en live på farming ikväll. Så vi får se lite där men nu har du fått sett lite vad som har hänt. Hört vad som har hänt. Att det kommer upp lite video nu framöver. Jag kommer inte filma mycket. Men jag kommer bara filma lite. Så att ni får vara med på flytten helt enkelt. Bara för det. Intressant. Sen kommer jag väl gå in på lite ingående sen. Varför jag ska flytta till en annan lägenhet.
Men det blir en senare video. Så att du gärna in och följ mig på Twitch, Instagram, Facebook och sånt där. Och glöm fan inte prenumerera nu och ge mig en jävla fin stöd, like. Jag har inte tvättat hår, jag har mjäll också. Jag har klippt mig. Men det är ingen jävla mamma gjorde. Men den här videon får inte bli för lång och det ska klippas ihop och bla bla bla. Så ja, så ni får ha det så jävla bra och allt sånt där. Ta vara på er, era djur. Man vet aldrig hur länge man kan ha dem. Vi fick två timmar, jag fick två timmar och så här gör tjena, så att, men ni får ha det så jävla bra där ute. Så kommer vi att höra. Så hejdå!